där du sitter och hjärtligt välkommen till studion som idag är uppbyggd i centrala Lund. Där vi idag ska också prata då om Industri 4.0 som det kallas. Och med mig har jag ju de bästa på området. Professor i internetsystem. Ja. Det är bra. Maria Kiel, välkommen hit. Charlotta Jonsson, professor i reglerteknik. Ja. Hur långt är det mellan era skrivbord? Ja, nu är du i Helsingborg också. Ja, ibland. Hälften av tiden där och hälften här. Och då har vi 200 meter. Ja, ja, så är det väl något sånt. Men ibland springer vi på varandra i korridoren. Ja, ja. Ja, ni känner varandra väl. Jajamän. Och sen har vi då med oss på distans Jonas Birgersson med den sedvanliga kepsen. Hur läget? Mycket bra, kan du vara med? Ja. Du, hur många kepsar har du? Ja, jag har ett par lådor faktiskt. Jag kan tänka mig det. Ja, du hade ju med glädje fått vara med här i studion, men vi har ju en liten idé om att en tredje gäst ska vara med på avstånd. Så du sitter ju några hundra meter upp här i backen. Du får känna dig lika välkommen ändå, Jonas. Om vi börjar med Industri 4.0. Jag tänkte, det är spännande att höra hur ni definierar. Vad innebär detta uttryck för just det? Om vi börjar med dig, Jonas. Vad är Industri 4.0 för dig? Vad betyder det i din värld? Ja, det är väl egentligen industrin och konsulterna som försöker sätta en rubrik på hur de ska ta sig an det här paradigmskiftet av att vi går från industrisamhället till nätverkssamhället. Ja. Men det brukar betyda att vi gör smarta styrningar och att vi liksom ska ha lite mer flexibelt. Men kombinationen av den digitala paradigmet och det traditionella tillverkningsparadigmet. Du, jag glömde fråga förresten. Vad säger du att du gör nu för tiden? Ja, det är ju samma mjukvara och bredband, men det som är roligt för oss är att vi har egentligen, kan man säga, processstyrningssystem för att styra bredbandet och få allt det där att funka så alla ska kunna få fiber och hög hastighet och valfrihet och sådär. Ja. Men det roligaste för oss som kan bli någonting att prata om sen, det är ju att alla våra produkter har alltid varit uppkopplade eftersom vi har, telekomprodukterna är ju per definition uppkopplade mot nätet. Men då känner du att du befinner dig någonstans mitt i hela den här Industri 4.0-transformationen? Ja, men det kan man ju säga. Det började ju egentligen med telefonväxlarna som ju var per definition uppkopplade och sen så nu så är det dataväxlarna och nu ska vi koppla upp fler saker och då blir det ett par sådana här saker som vi har hållit på med i vår bransch för kanske 30-40 år som alla andra branscher nu också måste ta till sig. Charlotta, hur definierar du? Du jobbar ju mycket med Industri 4.0. Vad är din hisspitch? Ja, precis. Jag håller ju med här. Det var en bra definition. Det är ju introduktion av allt det digitala. Det vill säga att vi är uppkopplade hela tiden, att vi kan göra beräkningar på nolltid, att vi kan lagra hur mycket data som helst och att vi kan få det tillskickat oss så platsen slutar liksom betyda så mycket. Mm. Vi kan ha saker distribuerat på ett helt annat sätt än vad vi kunde innan. Mm. Maria, nu är det lätt att komma sist. Nej. Ja, alltså, jag håller med föregående talare. Ja. För mitt perspektiv så handlar det mycket om att du lägger intelligensen i molnet. Ja. Så att istället för att allting sker på plats i fabriken eller vad det nu är, industrin, så kan du lägga saker upp i molnet. Så att du istället för att ha ett eget datacenter eller en server på plats, så kan du köra dem från molnet. Men man har ju sagt där, och jag menar de som inte känner till, men du är ju molnspecialist med mycket fokus på det. Man har ju sagt att det här är återindustrialisering, att Industri 4.0, och att det kan vara liksom en ny start på industrin i västvärlden, jag menar Tyskland och Sverige och andra länder. Stämmer detta? Är det en möjlighet att vi får mer och mer industri som har varit borta ifrån landet länge? Ja, det är väl en bra önskan och också någonting som vi börjar se, att folk vill plocka hem och göra saker här hemma. Vi kan ju fortfarande ha algoritmer som ligger i princip nästan var som. Mm. Men det här kunnandet, det kan vi plocka hem och ha istället. Har pandemin inneburit en form av insikt om att vår leveranskedja, att vi behöver göra oss mindre sårbara i långa kedjor, där då detta kan vara en hjälp? Det tycker jag. Alltså det har man ju sett att plötsligt blir alla länder väldigt nationalistiska och det blir problem att förflytta tjänster och produkter mellan olika ställen. Så att jag antar att alltså det är ju fler företag som funderar på att flytta hem sakerna. Ja, det här med Synsam, blev det Ockelbo eller vad har det landat i, vet vi? Ja, ingen aning. Ingen aning. Nej. Vet du, Jonas, kan du det med Synsam och Ockelbo?
Det är något som snurrar. Nej, jag är för dålig på att använda synglas, men jag ska utveckla det. Ja, men du, det här med har pandemin gjort, skapat en medvetenhet eller någon kritisk kraft att vi måste driva på den här utvecklingen för att vara mindre sårbara? Jonas? Jo, men så är det ju. Man har ju sett att de här hypereffektiva logistikkedjorna som man har haft och det här med just in time som man har ju pratat om sedan 70-talet i alla fall har ju blivit väldigt, väldigt bra, men det har också blivit väldigt, väldigt centraliserat. Och det är ju en sån diskussion som man är lite orolig för här med att vi har ju här moln är stora möjligheter och det finns fantastiska liksom smarta bra tillväxtpotentialer som ju alla kan ha nytta av på jättefina sätt. Men det har också blivit en väldigt stark centralisering. Få stora spelare som ju har global dominans och där är det ju väldigt tråkigt för att där har ju Europa faktiskt inga sådana här så kallade hyperscale-spelare. Vilket är en stor strategisk nackdel. Och de stora spelarna här, du pratar om det, USA och Kina tror jag. Precis. Ja. Men om vi nu tar att det finns en, för jag menar vi har ju pratat här om att Industri 4.0, att det är den tyska, man kommer ofta tillbaka till Tyskland som en drivande kraft. Kan du berätta vad är det man gjorde i Tyskland och vad har drivit att de är en frontaktör, Charlotte? Ja, namnet myntades ju i Tyskland, Industri 4, som en indikation på den fjärde industriella revolutionen. Men i begreppet så lägger ju de också att det är den tyska industrin som ska flytta hem igen och stärka landet. Därav så vill ju andra länder hellre använda ett annat begrepp, även om det teknikmässigt är samma saker som inkluderas. I USA pratar man om smart manufacturing istället, till exempel. Här hemma använder ju regeringen smart industri som konceptnamn. Från ett tekniskt perspektiv så är det ju samma sak, men från ett nationalekonomiskt perspektiv och effekterna för nationen så är det lite olika saker i de olika länderna. Men finns det inte en fara om det nu uppstår en nationalistisk era utifrån, visst, självhushållning och att göra sig mindre sårbar, så långt är det bra. Men risken är ju att vi tappar förståelse eller behov av andra länder. Finns det faror i detta ur en annan aspekt, Jonas? Ja, men den stora aspekten är ju att Europa inte har någon av de globala plattformarna överhuvudtaget. För att där tappar vi ju genast en massa kompetens kring hur man bygger den här. För de här molnen som vi nu alla förlitar sig på med Google och Amazon och Microsoft Azure och sådär. Så det är ju en enorm kunskap i att bara bygga och underhålla de här molnen. Och det här utvecklas ju så fantastiskt mycket ny funktionalitet som det dagligen kommer grejer som kan förändra och förbättra. Och det är jättebra att vi kan använda dem. Men vi har liksom tyvärr missat det fönstret av att ha den sortens kompetens här i Europa. Och där blir det ju också väldigt paradoxalt. Så det blir ju, alla sådana här stora förändringar avslöjar ju också, ska vi säga, lite underliggande strukturer. För Tyskland är ju inte bara ett jättefantastiskt land som ligger mitt i Europa och de har jättefin industri. Utan det är också väldigt mycket kartellstyrt och det är väldigt uppdelat vem får göra vad. Så att vi har ju tappat lite det här med innovationen. Så att vi har ju Industri 4.0, om man skulle vara lite taskig, skulle man också kunna säga att det har varit ett sätt att hur bevarar de existerande aktörerna sin liksom konkurrensfördel på den lokala marknaden i Europa. Och då har varit mer fokus på det än kanske då se till att vi i Europa kan konkurrera på den globala marknaden där man då har amerikanerna och kineserna. Så vad, om du får önska dig någonting här då, vad är det du önskar dig? Alltså det jag önskar mig är att vi får nog ge upp det här alltså molnet som man pratar om på det sättet. Alltså hyperscale-plattformarna för liksom compute och de bitarna. Det ska vi nog ge upp, tyvärr. Det är för sent. Men vi måste lära oss vad var det som gick fel så att vi inte missar ett lika stort fönster av nästa strategiskt avgörande plattform. Ja, och vad skulle det vara? Det vet du kanske inte. Jo då. nej, men en sån stor grej till exempel det är det här med energiomställningen. Att vi har ju fantastiska möjligheter idag och där har det faktiskt hänt positiva saker som det här med Northvolt till exempel. Alltså det här med att bygga batterier idag så att all energi kommer i princip kunna produceras utan marginalkostnad. Så vilket vänder upp och ner på allting. Man ska inte hålla på och spara watt. Det kan man göra ändå, men det kommer inte vara strategiskt viktigt. Utan det är distribution och lagring som är det viktiga. Och här skulle vi till exempel kunna bli ledande på den omställningen. Ja. Håller ni med om bilden här att vi har missat ett tåg ur ett europeiskt perspektiv? Men vi får lära oss av det och vara först på nästa boll. Eller finns det ett annat sätt att se detta på? Ja. Ja, jag håller med om att det är jätteviktigt att vi i Europa och Sverige är med och i det här kunskapsracet. Att vi också tar en plats. Jag har jobbat mycket med standarder och internationella standarder. Och där ser jag också olika länder som kommer in och liksom tar en stor plats och vill vara med och bestämma hur de nya standarderna ska se ut på ett helt annat sätt än vad de gjorde tidigare.
Och här tycker jag att det är viktigt att vi från Europa är med och fortfarande håller i pennan. För håller man i pennan och är med och beskriver så har man en stor fördel utav det. Men och det är ju tydligt här att energifrågan kommer ju, den lär ju inte bli mindre med tanke på hur mycket vi, hur fel balansen är och behovet av fossila bränslen och annat. Är det ett sätt att komma in i så att säga matchen igen? Det kan det vara. Samtidigt så håller jag inte riktigt med om, tycker jag själv då personligen, att Europa måste ha egna företag som driver molntjänster och driver datacenter. Om man tittar på energifrågan så är det ju verkligen att du har ju stora företag som nu är amerikanska som har väldigt stor kunskap kring hur man bygger servrar och de bygger ju egna servrar och bygger egna datacenter som är extremt energieffektiva. Att ha en massa mindre spelare som ska sitta på sina egna datacenter behöver inte vara det bästa ur energiförbrukning. Då är det återigen tillbaka där det kanske är politiska hänsyn som ska vara så att vi vill ha datan och datacenterna som är europeiska. Ja. Men ur ett energiförbrukningsperspektiv så måste det vara bättre att ha de stora som kan jättemycket. Ja. Jonas, håller du med om, vad säger du om Marias synpunkt? Jo, det var precis det som jag försökte säga på mitt då obegripliga sätt. Vi ska självklart inte bygga en massa dåliga, utan hela alltså, datacenter med mindre effektiv teknik. Med två snabba kommentarer. Den ena kommentaren är att de här stora hyperscale-bolagen faktiskt släpper ju faktiskt det mesta av sin hårdvaruteknik som alltså påverkar energiförbrukningen mest. Det släpper de ju faktiskt som open source, alltså öppen hårdvara. Så där kan man alla använda de samma bästa lösningar. Men det viktigaste jag vill säga där strategiskt sett är ju att vi har, och måste erkänna att vi har förlorat molnracet och det är över, så det ska vi inte liksom fokusera på. Men vi skulle kunna vinna energiracet. Så precis som att vi använder amerikanska lösningar för att de är de bästa idag, så skulle vi i Europa kunna ta fram energilösningar som kan vara de bästa som alla kan använda. Så det är inte det att vi ska ha någon andrahands teknik, utan vi ska använda den bästa tekniken. Men vi måste ju göra lite sådär haverikommissionsutredning av hur kunde Europa missa att inte ha någon hyperscale-spelare överhuvudtaget. Men om man då tar utifrån den här aspekten vad data samlas, den här makt. Det finns ju en någon form av maktfördelning här och en möjlighet att vi lagrar det trots allt på vår liksom vår mark, på vår geografi. Finns det någonting här där vi kan så att säga, om vi nu inte ger oss in i den matchen på det sättet, men alltså den juridiska vägen och beskattningssystem och alltså finns det andra sidor där vi kan på något vis styra upp den här obalansen? Nej, jag bara tänker på att ja men dels är det, alltså Silicon Valley eller det blir ju en väldig makt. Finns det andra sätt att reglera detta på så att det här så att säga försprånget eller den här obalansen i makt eller i att det kan styras upp? Det var en väldigt svår fråga. Ja, jag vet knappt vad det är att fråga efter, men jag tycker det känns ganska spännande. Ja, spännande, jag håller med. Svår fråga, håller jag också med. Jonas, jag skickade till dig då. Finns det någonting i regleringar och regelverk? För jag menar, det är skatter och det är liksom var det produceras och var det konsumeras och var det lagras. Och går det på något vis att så att säga det här tidigt, snabbt utvecklade att när det mognar att det inte får den avvägsidan? Får du några associationer? Vi kommer att betala ett pris att vi missade den här nivån, så är det. Men vi kan försöka se till att betala så lite pris som möjligt. Och då är det ju att kunna kräva till exempel då att man ska kunna ha datacenter och sånt, även om de använder den nya bästa tekniken, även om det är amerikansk mjukvara där de har en makt och ett förfogande över det som man aldrig kan komma ifrån, för tekniken slår alltid juridiken. Däremot så kan man ju ställa en del krav på hur det ska användas och liknande. Men det viktigaste egentligen det är att erkänna sig besegrade och fortsätta använda den bästa tekniken, men komma fram till vad var det som gjorde att vi förlorade den här matchen och hur ska vi se till att vinna nästa match? För det är okej att man förlorar ibland och vinner ibland, men om man ständigt förlorar då blir det inget bra i förlängningen. Nej. Om man tittar på, men nu tar det här Industri 4.0-begreppet och vi är mitt i omvandlingen. Vad, ur ett svenskt perspektiv, vad bör vi göra för att bli ännu bättre på detta? Bli ännu bättre på att utveckla nya tekniker, innovationer? Vad vässar vi? Ja, det finns ju mycket som vi kan
vässa. Jag tror att det är väldigt viktigt att man på de olika företagen börjar prata om det här. Vart är vi någonstans nu? Vad skulle nästa steg kunna vara? Det är väldigt lätt att man tittar på olika presentationer och förstår hur det skulle kunna bli väldigt långt fram. Men då kan det kännas långt bort från en själv, så att man liksom vågar ta det till sig till här och nu och fundera på vad kan nästa steg vara. Mm. För det är ju konkreta saker som du skulle vilja se? Ja, men det finns ju många företag som börjar jobba väldigt mycket med robotik och tycker att det är spännande. Sen kan man börja titta på IoT-tekniker. Kan vi introducera det? Sen i förlängningen av det kanske man börjar använda molntekniker och sen så liksom familiariserar man sig med saker allt eftersom. Men om det är just robotik som är det rätta att börja med, det kan du ju inte säga att det är för alla företag. Men för en del så kan det vara där man börjar. Andra kanske börjar på en helt annan ända. Vad säger du? Vad behöver vi göra och vad är fördelarna? Vad är det som driver? Alltså jag tror att mycket händer redan idag faktiskt. Vi har ju ett antal stora svenska ingenjörsföretag som jag vet håller på med den här resan just nu. Och vad, till exempel, vad gör de? Tetra Pak till exempel här i Lund vill ju då idag sitter de med maskiner över hela världen. Blir det något fel på någon maskin så måste det åka dit någon och titta på maskinen och lagen tar väldigt lång tid. Nu vill de koppla upp alla maskiner med sensorer så att du ska kunna få data från varje maskin om hur den fungerar. Ja. Och sen kunna i Sverige då eller var man nu är titta på när någonting larmar så kan man se vad som är fel och så kan man bestämma vad man gör. Och som hjälp av maskininlärning så blir det predictions och prevention. Till exempel, ja. Och det håller ju Tetra Pak på med idag. Vi har ju andra svenska företag eller som är nu med svenska, men ABB till exempel som tittar på robotik och hur man kan koppla upp sig mot molnet eller hur man ska verka den här digitaliseringstiden. Är det här också digitala tvillingar kommer upp? Digitala tvillingar till exempel, ja. Så att man gör en digital uppsättning utav verkligheten och så testar man en massa saker där. Ja, och sen exempel. Kan man implementera det verkligen. Det finns mängder och jag tror att på de större företagen i Sverige så händer det redan. Det händer jättemycket redan. Jag kan bara överensstämma där. Det händer jättemycket på många. Sandvik är ett annat företag som jobbar jättemycket. Du nämnde Tetra Pak, Alfa Laval här i Lund jobbar också. Så att många inser ju att det här är det jättemånga saker som kommer och som kan komma oss till nytta. Vi måste bara börja använda den nya tekniken. Ja. Jonas, vad ser du som nycklar för att ta ytterligare en frontposition i det här? Ja, men jag tror jättebra att du säger det här med frontposition. För jag tror just det här som allt det som föregående talare berättade om stämmer ju precis naturligtvis. Men vi ska inte tro att det på något sätt är framkant. Det är ju sånt som alla måste göra för att ha en chans att hålla sig kvar och vara relevanta. Utan vad jag saknar lite grann är det här lite längre perspektivet och se liksom hur vi skulle kunna bli världsledande inom nya områden. För att vi är så liten marknad i Sverige så att ska vi ha bolag som ska kunna bli riktigt innovativa och världsledande som våra jättefina industribolag var en gång i tiden, även om det var ofta 100 år sedan, så måste vi liksom komma in tidigt i processen. För att när det har blivit den här stora skalan, då är det för sent. Men till exempel det här med vi gör nu med Northvolt till exempel är fantastiskt, där man då kanske åtminstone kan bli den ledande aktören inom batterilagring och det här med lokal energi. Och sen sista grejen då, bara där cloud. Det är liksom moln om man ska säga så. Det är den mest intressanta biten med moln tycker jag. Det är den här kopplingen mellan det som man kallar för edge, alltså det lokala molnet som kan sitta i en maskin eller en rörlig enhet. Och sen så hur det ringer hem till det centrala molnet. För du får dels robustheten och sen så får du då den här oerhörda standard och driftsäkerheten liksom längst ut. Så du kan kombinera de här med hyperlokalt samtidigt som du då har hyperglobalt. Så, och då är det edge computing och basstationer och den typen av teknik? Nej, egentligen om man bygger det smart, så basstationerna är egentligen ganska, de är inte så viktiga här, utan det viktigaste egentligen är att i varje däck till exempel, i varje motor så skulle du kunna ha en enhet som inte bara kan liksom skicka iväg lite sensordata, utan den kan göra beräkningar, ta hand om vissa primära funktioner, så du kan välja vilken del av intelligensen behöver ligga lokalt och vilken del ligger centralt. Och när du inte har kontakt med det centrala, då har du alltid en viss basnivå som alltid finns med dig. Alltid. Vad säger molnprocessorn? Det är precis det som min forskargrupp jobbar med. Att bestämma var du ska lägga saker och hur det ska byggas. Ja. Vi jobbar ju ganska nära reglerteknik också. Vissa forskar på reglerteknik. För det handlar mycket om hur kan du styra saker över molnet.
Så att precis det vi gör. Ja, härligt. Jag tänkte på slutligen, det finns ju en sån här tanke om att det här är Industri 4.0, är återindustrialisering, det här är möjligheten, revanschen för landsbygden att så att säga attrahera och bli relevant igen och få nya flyttmönster och så. Är det en naiv förhoppning eller finns det en verklighet i det, Jonas? Alltså det borde också. Det har vi ju då, något som jag är inhyrd av Skellefteå här, men, nej, men det här med Northvolt är ett sånt fint exempel där man då liksom har just det här, och just energiomställningen tror jag faktiskt ännu mer än produktionen är en sån möjlighet. För det är just det att, om vi tar Norrland till exempel, eller Sverige överhuvudtaget, så att vi har ju väldigt, väldigt, väldigt mycket plats. Har man plats kan man ju nu med modern teknik producera egentligen obegränsat med energi. Och den energin, om vi då kan hitta olika smarta sätt att både lagra den och hantera den, då kan vi driva saker och ting som blir väldigt konkurrenskraftiga mot de som inte har plats. För det är det landsbygden har, det är ju plats. Men det kan omsätta energi och det kan omsätta nya innovativa lösningar. Och har man spets kombinerat med landsbygd, då tror jag på det. Att det ska vara liksom någon sorts andrahandsmarknad, det tror jag inte. Nej. Vad är uppfattningen i detta, Charlotte? Jag håller med där, jag sitter också här. Utan och... ni håller med varandra hela tiden. Jag sitter också här och tänker på att ja, men visst kan det hända att vissa saker skulle kunna bli en återupplivning av landsbygden. Vi var inne på det här med förut att man kan lägga vissa beräkningar nära, andra kan ligga långt bort. Tetra Pak skickade data, man kan sitta någon helt annanstans och göra saker. Platsen blir inte riktigt lika viktig framöver. Och därmed öppnar ju det upp för att man faktiskt sitter nästan var man vill och gör sin arbetsuppgift. Och vill man då sitta i storstaden eller man vill sitta på kontoret eller man vill sitta hemma eller man vill sitta, ja vad det nu är, så går det tekniskt sett lika bra. Så ur den aspekten så kan det ju öppna upp för att det blir nya arbetsplatser precis var som. Mm. Om det finns internetinfrastruktur. Exakt, så infrastrukturen. Det är ju ett stort problem idag. Alltså att du har ute på landsbygden... Ta norra Sverige har dåligt med internetinfrastruktur. Ja, jag tror aldrig haft en fråga som är lättare att spela in Jonas på än just denna. Ja, det var nästan lite upplagt. Det var skickat på det. Jag känner det också. Hur viktigt ja, men det är jätteviktigt. Och det kommer tillbaka till att vi sitter i en absurd situation. För vi har ju det här paradigmskiftet som skapar den här typen av absurda situationer. Men lösningen på det då, det är ju ledarskap. Men idag har vi bara så att man förstår... I en person, minister Ygeman, så har vi då samlat hur man ska hantera el och hur vi ska hantera internetinfrastruktur. Och där har man alltså under samma paraply, samma dag, så kan samma person vara tvungen att säga det ska marknaden lösa, fiber. Eller det finns absolut egentligen ingen plats för marknaden alls, det här är helt reglerat. Det finns bara en aktör som får lov att koppla upp två hus som ska ta hand om el på samma stad. Så att det finns liksom ganska mycket absurda saker här att navigera. Men kan Sverige då vara lite smartare, lite flexiblare, våga testa saker och ting? Så kan vi då, för det ska sägas att internetfiberutbyggnaden beror på att det är understyrt. Och när det gäller energidistributionen och lösa det en gång för alla, för det är egentligen inget problem, det ska bara genomföras. Alltså det är inget konstigt, all teknik vi behöver finns redan. Så är det överstyrt. Så genom att balansera de två så får vi ut fiber till alla, vi får lokal energi och sen så kommer vi inte ha någon energibrist. Om Sverige kan då få fiber överallt och vi har lokal energi hur mycket vi än vill ha, det är i princip noll i marginalkostnad. Då får vi möjligheten att bygga världens bästa framtida plattformar i nästa steg. Och så får vi ha en hyperscale från Sverige ut i Europa och så får amerikanerna och kineserna köpa lite av oss. Nu börjar jag känna igen dig, nu börjar du visionera här Jonas. Och jag inser att jag skulle vilja spela in någon som kom in med någon kritisk röst bara för att balansera. Men det får vi ta vid ett annat tillfälle. Slutligen, om vi nu ska ha ett recept för att vara framgångsrika i Industri 4.0. Vad önskar ni då? Nu får ni önska varsin sak. Det här är en härligt barnslig nivå på frågan. Men det är också rätt roligt att avsluta. Du får önska dig varsin grej. Vad önskar du dig då? Alltså att en sak som behövs i Sverige är ju hög kompetens bland ingenjörer och så vidare som ska utveckla den här tekniken. Hög kompetens bland ingenjörer har vi där. Charlotta, vad säger du? Hög kompetens kombinerad med en vilja och ett driv att innovera och att våga testa. Vilja, driv och mod. Ja, mod. Mod lägger in där. Och Jonas, vad dänger du till i den här anrättningen? Det är helt enkelt politiker som vågar ifrågasätta det som är absurt idag. Och att vi vågar vara liksom ödmjuka ledare som hittar nya sätt att testa både hur vi ska bygga fiber och hur vi ska bygga
den lokala energidistributionen så att vi kan bli ledande på de här hårda infrastrukturerna. För det skapar så himla mycket möjligheter för alla de här andra som vi pratade om som har mod och kompetens. Ja. Med denna fina sammanfattning så vill jag tacka för att ni var här. Ja. Härligt Maria, Charlotta och Jonas. Stort tack för att du tog dig tid att hoppa in i det här samtalet. God stämning och klargörande och begåvat. Jag är mycket nöjd. Hoppas ni är det också. Tack.